Äntligen är det dags igen att hälla kaustiksoda i nyhetsavloppet. Det är den sjätte säsongen av Snacka om nyheter som nu inleds. Och fortfarande finns en stående inbjudan till Göran Persson, Carl Bildt och Margareta Winberg att delta. Ingen av dem har dock nappat ännu. I kvällens program får de båda lagledarna Stefan Grudin och Ronny Eriksson draghjälp av Anders Sundström och Dominika Persinski. Och som vanligt är det Stellan Sundahl som övervakar det hela. God kväll och välkomna till Snacka om nyheter. Programmet som försöker utföra en balansakt på den sköra tråd som utgörs av verkligheten. Enligt initierade källor har tonen i försvarssamtalen varit både öppen och konstruktiv. I Stockholm spreds i torsdags ett rykte att det eventuellt skulle finnas en ledig sjuksäng på Södersjukhuset. Engelska pressfotografer väntade i flera timmar på att äntligen få en bild på Charles tillsammans med Camilla. Stefan ska den här veckan få hjälp av en medial mångsysslare som betecknar sig själv som undergångsromantiker, vilket förklarar hennes placering i panelen. Dominika Persinski. Välkommen hit. Och tillsammans med Ronny hittar vi en före detta minister som lyckades avveckla sig själv snabbare än kärnkraften. Anders Sundström, välkommen. Och därmed är det dags att sära på knäna och ta ett rejält grepp om veckans nyheter. Stefan och Dominika, känner ni till det här? Är det någon som försöker komma ihåg vad han satt före lunchen? Är det vid bankinspektionen som är ute på en liten lunchrazzia? Det är en bankdirektör som håller föredrag om var småpengar kommer ifrån. För de som är här är en som undrar var hans småpengar inte kommer. Här är vi sluttexterna i storfilmen på banken. Det var väl en fin genomgång av vad som hände på Nordbanken. Där det var någon kvinnlig mäklare som har gjort förlustaffärer på 290 miljoner kronor. Ja, och sen så försöker man reda ut det där. Vart pengarna tog vägen och till vem och varför. Mer säger jag inte, för jag är inblandad. Nej, jag vet. Jag tycker det fina är när den här bankdirektören säger att det spelar inte så stor roll, för vi är försäkrade. Jag tycker det är så alltså, bra. Brukar jag också säga, men det går liksom aldrig. Pengarna är borta i alla fall. Kan man försäkra sig? Du är ju bankdirektör, Anders. Ja, man kan nog försäkra sig mot det mesta i världen. Ja, inte riktigt allt, ja. Har vi sett ju, men nästan. Finns vissa jobb som är svårt att försäkra sig mot, men... Merita Nordbanken svindlades alltså på 290 miljoner av en kvinnlig aktiehandlare. Kvinnor kan. Hon hävdar att hon inte gjorde det för egen vinningsskull. Ja, förlorar man 290 miljoner så kan man ju knappast tala om vinning överhuvudtaget. På frågan hur banken kunde vara så inkompetent så svarar vice vd Jussi Laitinen. Vi upptäckte det ju, men för sent. Ronny och Anders, här kommer er skakande verklighetsskildring. Ja, såna där känner jag igen. Barn heter de. Ja, det gör de. Hoppar i galen tunna där. Och det här är alltså kunskapslyftet, tror jag. Man ska satsa på barn. Utbildning av barn. Och här ser du också. Det är starta eget och det är det som gäller nu. Och här är det pling plong taxi. Man har kommit fram till att det sker så mycket olyckor på daghem. Så nu ska man försöka begränsa det genom att inte ha så mycket daghem. Politisk... Det är det det går ut på. Det är barnen själva, jag är med fan på. Ja, gör de det själva, ska de väl vårda sig själva också, ja, som visst, de gjorde. Det är jättebra. Fast det var lite svårt med rollbestämningen där vem som var läkare och vem som var patient. För jag tyckte alla ville vara både och. Men det kanske blir så. Jag vet inte. Det är väl så det är på stora sjukhus också. Ja. När ungarna kommer hem och säger att de har övat på ABC så betyder det idag andning, blödning och chock alltså.
När Socialstyrelsen hade ansvaret så skickade man ut goda råd om säkerhet. Men nu när Skolverket tog över förra året så avskaffar man de goda råden. Vilket ju ligger i linje med Skolverkets allmänna inställning på något sätt. Nu funderar ju många på att införa en så kallad dagisuniform. Stefan och Dominika, här kommer nästa bidrag i vår lilla filmfestival. Ja, det är ett fint hus, det ska väl säkert drivas. I Mejan. Här är vi två damer som diskuterar konst. Vilket är bäst, en naken kar eller en boll? Här är en konstprofessor. Eller nakna karns bollar. Han visar hur mycket pengar de får och vart de tar vägen där. Ja, här har vi den hårdbantade marinens nya uppgift att jaga basketbollar i Riddarfjärden. Jo, det är, det är ett förslag på en jättelik jävla skulptur. Mm. Föreställande den här basketbollen i en korg som ska... Någon har fått för sig att man ska ha den på Riddarfjärden, tror jag. 30 meter hög ska den vara. Ja, vad ska det vara bra för? Ja, det vet inte jag. Det är kultur. Ja, det är kultur. Men vad är kultur bra för? Det är det vi frågar. Ja, det är det. Var det istället för OS eller vad var det? Nej, men jag tycker det passar i Stockholm på något sätt. Ja. Så där säger du jämnt om allting. Därför att... Vi unnar er den här stämmen. Jag tycker ni ska få en sån där. Ja. Och då ska ni ha en 50 meter hög skida upp hos er i så fall. Mm. Nej, vi är nöjda med en liten en. Men om ni får en stor boll, då är vi glada. Tack, ja. Jo, det är så att Konstakademin i Stockholm, de beställde en skulptur av Claes Oldenburg. Han fick till att börja med 200 000 och fria händer. Och för de pengarna fick man en modell av en opponervänd basketkorg. Den färdiga skulpturen, den ska vara över 20 meter hög, stå ute i vattnet och kosta 5 miljoner. Det är inte utan att man tänker på ord som kasta, sjön och pengar. Verket heter Fångad och frisläppt. Det låter som ett monument över Johan Ursut. Den 1 mars nu så ska Skönhetsrådet ta ställning i frågan. Man lär samtidigt bedöma ett alternativt förslag, nämligen att resa en 40 meter hög pistol i vattnet för Skeppsbron, mest för att reta Palmegruppen. Ronny och Anders, vad har de här gamla skojarna haft för sig? Ja, det där ser ut som Gudrun. Hon kanske firar på någon kontakt. Och här kommer en som jag känner, har träffat i något sammanhang i vart fall. Mm. Och där är det en som gillar att klä av sig. Det är Schlaug. Ja. Och där sitter han och väntar på kompisarna. Schlaug och Schyman. Jag hoppas att du ska känna igen honom. Mm. Ja. Lonely Heart Club. Ja, det där är de här samtalen, hemliga samtalen som de har en gång i månaden. Träffas i smyg. Och gör det så att inte Erik ska veta om det. Så att det kan ju bli dyrt och Erik vill de helst hålla utanför de där samtalen, tror jag. Ja. Det är därför det är smyg alltså? Ja, det är därför det är smyg. Det är för Erik de smyger. Det verkar rätt. Men... Inte för svenska folket, utan för Erik. Nej. Åsbrink alltså. Och det är ingen av svenska folket... Och han tillhör inte svenska folket. Nej. Det är ingen risk att någon av svenska folket talar om det för Erik, eller? Nej, han lyssnar inte på dem som... Han brukar inte lyssna på dem. Han lyssnar på dem som jobbar på Finansdepartementet. Och det är en väldigt liten del av svenska folk. Mm. Är det bra att han gör det? Ja, det är klokt. Det är bättre än att lyssna på Göran Persson. Ja, ja det. Gudrun Schyman avslöjade alltså då att hon och Miljöpartiet hade skrivit ett hemligt avtal med regeringen och gav därmed delvis en ny betydelse åt ordet hemlig. Avslöjandet var givetvis mycket pinsamt för Göran Persson. Det är nog enda gången han har önskat att han hade gett Gudrun en plats i regeringen, för då hade han ju kunnat ge henne sparken nämligen. Man börjar ju undra om inte Göran Persson skulle fundera på en samlingsregering inom Socialdemokraterna. Vi ska titta på ställningen. Och nu har jag visserligen skrivit under på att inte avslöja den, men så mycket kan jag säga som att båda lagen har 4 poäng. God kväll och välkomna till Snacka om nyheter. Ja, det var alltså riktat till alla er som inte riktigt har lärt er att ställa in videon. Vi som har varit med om hela programmet, vi har kommit fram till veckans bilder. Stefan och Dominika, ni får fundera över den här. Och Ronny och Anders, ni får den här som terapi för det undermedvetna. Det är alltså Björn von Sydow. Nu ska vi ta och ägna oss lite grann åt rubriker, dessa svarta svanar i journalistikens ankdam. Stefan och Dominika, vad tror ni döljer sig bakom följande? Då blev det fart på EU-pamparna.
Jo, men det är väl den där soppan om soppan, om man säger så. Soppan, ja. Det är väl den där fruktansvärda höjningen på EU-soppan med en hel krona. Mm. Men det kan de inte ha råd med. Det är förskräckligt. De har ju protesterat högt och vi får hoppas på det bästa att de får undvika att de får behålla sin 5-kronors soppa. Annars vore det ju traget som kanske svalt ihjäl. Jasså, de äter soppa där nere. Det var som fan. 5 kronor kostar det. Ja, det gjorde jag som barn, men herregud. Mm. Du var med i EU som barn. Ja, ja, just det. Men det är inte så konstigt. Jag menar, inom EU, det är ju så jävla mycket som är fel och kostar pengar. Så har man då dagens rätt. Det är det enda rätt de har det. För att spara så vill EU då sänka subventionerna på personalmaten. Man genomförde en omfattande protestaktion och kallade förslaget en illvillig och skandalös attack mot deras sociala status. Redan nu kan man faktiskt se utslagna parlamentariker som tvingas äta sin medhavda lunch i Bryssels parker. Ronny och Anders, vad ligger bakom denna glada uppmaning? Kondom på! Vad säger du det glada i det? Eftersom det är ett utropstecken efter. Mm. Så det verkar något militärt. Ja. Så jag tror det är von Sydow som är... Det har något med försvar att göra. Och... Det är det här med allmän värnplikt, det är viktigt i Sverige. Och nu kan vi bara ta in 15 000 man per år. Mm. Och för att klara det måste vi få ner födelsetalen ordentligt. Mm. Så att, nu är det kondom på som gäller. Det är en sån där så kallad gummiparagraf det där. Mm. Ja, det... Kan det inte vara någonting med de här millenniumbarnen? Att man ska hålla på sig till 17 mars för att få ungarna direkt där på 12-slaget 2000? Kan det mycket det väl kan vara. Mm. Ja, så man kan bara... De som skulle premiera... Det var ju Peter. Nej, inte kan det. Är banken inblandad? Nej. Kan jag aldrig tänka mig. Det är ingen spermabank. Jo, jag skulle just säga det. Jo, det är alldeles rätt, Dominika. Det var det. Ja, visst var det det. För att sätta fart på nativiteten så har Piteå kommun utlyst tävlingen Harpalt 2000. Där fina priser utlovas till millenniets förstfödda barn. För att ytterligare stimulera piteborna så kommer man denna kväll att stänga av elen i en timme. Det låter lite som ett önsketänkande. Jag menar 5-6 minuter räcker för de flesta. Det är så. Det behövs en timme för att få av kondomen i mörkret. Det är mycket möjligt. Själva grundidén är i alla fall att vi stänger av, ni sätter på. Man kommer också dela ut stearinljus och stör ej-skyltar. Vilket visar att man även har tänkt på de ensamstående. För att lämna detta ämnet ska vi ta en titt på ställningen. Och det visar sig att Dominika och Stefan har en pregnant 7a. Medan Anders och Ronny har en skengravid 5a. I arkivronden har vi den här veckan grävt fram ett antal uttalanden. Frågan till panelen är, vem kan ha sagt det här? Jag är en känslig människa i en fyrkantig kropp. Är det Alfons Åberg, Peter Wallenberg, Kent Pettersson eller Göran Persson som har sagt detta? Det är Göran Persson som har sagt det där. Tror jag. Med fördel alla fyra tycker jag, men det är han som... Det är nog Göran som har sagt det. Göran borde ha stått, jag är en fyrkantig människa i en känslig kropp. Han sa det först, men rättade sig. Men då skulle det kunna vara Peter Wallenberg. En fyrkantig människa i en fyrkantig kropp. Kan du... Ja, nu står det ju känslig. Ja. Kan vara tryckfel. Det är rätta svaret, det är Göran Persson, men man måste erkänna att han i det här sammanhanget använder ordet fyrkantig i dess vidaste betydelse. Vem har sagt det här då? Jag tror inte väljarna vill se mig naken. Är det Ingvar Wernersson, Per Unckel, Lennart Daléus eller Bill Clinton? Här blir det svårvalt. Ja. Fast det var väl ändå Bill, var det inte det? Var det inte meningen jag att han kanske skulle få visa baguetten i något sammanhang där folk trodde? Han har ju tydligen någon speciell kännetecken. Det var väl någon av flammorna som påstod att hon visste vad exakt vad hans födelsemärke låg på den lilla gubben. Ja. Att han kanske skulle få dra ner byxorna där. Jag tror de löste det med en fantombild. Jag tror det är Lennart. Jag tycker det är lite synd, för att tänk er nästa valkampanj. Det här är Lennarts. Clinton kan ju knappast vara, för de har ju de flesta, han har ju de flesta väljare sett naken. Så att, Men det är bara de kvinnliga. När de hade sett den så röstar de inte på honom längre. Så att det... Och det kan inte vara Unckel, för han skulle inte använda ordet tror.
Så Daléus. Daléus. Ja visst är det den gamle nudisten Lennart Daléus som sa så här. Fast med tanke på hur det gick i valet så är ju frågan om det kanske inte hade varit bättre att trots allt ta chansen. Vem har sagt detta tror ni? Göran Persson är en fantastisk kille. Ja, det undrar man. Är det Gudrun Schyman, Loket Olsson, Annika Persson eller Anders Sundström? Det är du. Det tror jag det är du som sa. Ja, jag säger som jag alltid har sagt, det har jag aldrig sagt. Nej. Göran Persson är en fantastisk kille för han tror på mig som socialminister, var det inte så? Ja, han trodde på mig som socialminister. Mm. Det är jag som har sagt det där. Ja, just det. Där gick han på en minare. Och det står du för? Ja, då. Då behöver vi berätta för tittarna att det är alltså en granne till Anders som heter Göran Persson. Ja. Jävla. Ja, ja. Han skottar åt mig ikväll. Om vi nu bortser från Anders granne, kan det vara någon annan som har sagt och syftat på statsministern, tror ni? Annika bör ju tycka det. Ja, men då tror jag att det är Loket som har sagt det där. Annika har jag sagt att det var. Ja, hon har ju sagt det. Ja, det är möjligt att hon har sagt det, men hon måste ha sagt det. Hon sa det tyst. Hon har sagt det, men hon har inte menat det. Ja, hon har framförallt inte sagt det offentligt, utan den som har sagt det offentligt är faktiskt Loket Olsson som gjorde detta. Och då har vi kommit fram till att ställningen är den att Dominika och Stefan har en ordagranna 13 poäng, medan då Anders och Ronny har 11 lite mer felciterade poäng. Och detta innebär att vi är framme vid de svarta fåren. Den rond där panelen har samma svåra uppgift som många teologer, nämligen att försöka förklara treenigheten. Stefan, vilka tre är eniga om någonting av de här? Ove Victorin, Anders Björk, Anders Sundström och Manfred von Richthofen. Även känd som Röde Baron. Alltså alla har flugit. Man skulle kunna tro att Anders ska bort där, men jag tror faktiskt att det är Richthofen som ska bort. Därför att alla de andra har flugit militära jetplan. Men det har uppenbarligen inte Richthofen gjort. I alla fall inte 1914. Nej. Eller vad det var. Då hade han varit lika mycket före sin tid. Men han var väl första världskriget eller vad andra var. Första. Jag tror att Röde Baronen ska bort. Men vi tre andra, vi är ju rätt flitigt i KU. Björk och jag... Vi är ju där jämt och Victorin är där ibland och svarar på frågor. Ja. Du ligger etta på den listan. Ja, det är lite. Jag har gått om Björk där. Ja. Ja, Stefan har faktiskt den fullkomligt korrekta lösningen. Alla har flugit Viggen utom Röde Baronen. Han flög däremot en rödmålad Fokker under första världskriget. I sina memoarer så beskriver han en luftstrid som en rent sexuell njutning. Varje gång han hade skjutit ner någon så lutade han sig ut och skrek: "Hur var det för dig?" Anders Sundström har flugit Viggen ett par gånger. Det är när han har missat sista planet i Stockholm som flygvapnet då har fått rycka in. Problemet är att om detta får stå oemotsagt så hamnar jag i KU en gång till. Jag har aldrig flugit Viggen. Du har inte det? Vad flög du? Jag flög andra flygplan men aldrig Viggen. Haka inte upp det på det. Man skulle kunna hamna i KU för att man ringde till flygvapnet och sa: "Flyg mig till Stockholm." Ja, i vart fall. Flyg mig till KU. I vart fall om man var med Viggen skulle man kunna hamna i KU. Jag skiter i vad han flög, men jag ska ha mina 2 poäng. Ja, då. Vi kan slippa KU en gång till. Så. Ja. Vi är överens. Ja. Dominika, vem av de här vill du placera i katapultstolen? Det är Göran Persson, Helmut Kohl, kronprinsessan Victoria och Uri Geller. Jo, det här tror jag. Det är att Göran och Helmut och Victoria har i och för sig lite varierade slag. Men de har alla tre haft lite viktproblem av motsatta arter. Medan Uri med sina förbaskade skedar, han har väl mer vikproblem, va? Fast han kanske inte har det heller. Jag vet inte. Ett problem är rätt, så att säga. Ja. Så det får du en poäng för. Nej, då ska Helmut Kohl bort, för han har aldrig haft några problem att äta. Han bara äter alltihop. Ja. Han var tillsagd att banta i och för sig. Han har bantat, Victoria har bantat och Persson bantat. Jag har nog gissat vad vi kan där. Ja, ni har ju gissat vem på alla utom den rätta helt enkelt. Vad har vi gissat? Du får rekapitulera. Ja. Har vi tagit bort Uri förgäves och Helmut förgäves och Göran förgäves? Är det Victoria som ska bort då? Nej, Göran har ni inte. Victoria har ni inte. Ja, då tar vi bort Göran. Där kom det äntligen.
Göran Persson har ju i sig blivit känd för att han inte alltid betalar för det han stoppar i sig, men han är inte störd av det. Därför är det han som ska bort. De andra har nämligen alla haft ätstörningar. Att Uri Geller har ätstörningar, det är ju inte så konstigt. För att han har inte en enda rak sked hemma. Enda sättet för honom att få i sig soppa, det är att dra ut underläppen så långt det går och så sikta på örat. Anders, vem vill du sikta in dig på av de här glada kamraterna? Det är Lars Weiss, Carl Bildt, Thomas Möller och Alf Svensson. Lars Weiss och Thomas Möller, de kör ju motorcykel. Mm. Men jag undrar om någon annan av dem där gör det. Bildt skulle väl gärna önska att han kunde, men jag vet inte om han kan. Möller, han tror inte på Gud, utan han har någon annan som han tror på. Och Bildt tror på sig själv och Svensson på Gud och Weiss han tror på Jan Stenbeck. Eller numera tror han på Monopol TV, eller hur? Ja. Han tror på oss. Han tror på oss. Ja. Ja. Vi tar bort den här Thomas Möller. Jag vet inte varför. Men... Det finns väl goda skäl att göra det. Ja, ni får 2 poäng. För ni hade ju den rätta lösningen. Först det var jag som var så elak att jag talade inte om det. Det är ju så här då att alla kör motorcykel utom Carl Bildt. I ett desperat försök att framstå som folklig så cyklar han däremot i jobbet. Ja, till riksdagen alltså, inte till Bosnien. Lars Weiss, mannen som gav magsåret ett ansikte. Han skrev boken Framgångsfällan där han ingående beskrev sin ångest och hur han fullkomligt utbränd kollapsade. Efter detta har han utsetts till ny vd för Sveriges Television. Om motorcykelåkandet så säger jag i alla fall Alf så här. Tjusningen med en MC är suset runt öronen. Ja, det är klart, fast det är ju billigare att köpa en hårtork. Om man nu är så lättroad. Ronny, vem vill du peta ur det här lilla laget? Antonia Axelsson Jonsson, Ulf Brunnberg, Björn Rosengren och Linda Lampenius. Antonia Axelsson Jonsson, hon är väl, de har väl det här Hemköp som ingår i hennes. Så det är en affär. Mm. Och Rosengren har jag haft affär. Mm. Nu blir det krystat här, kan jag berätta. Och där ger jag mig. Brunnberg har stått på scen. Ja. Stått på scen. Och Linda står ju på scen. Mm. Och det tycker väl Rosengren också om att stå på scen. Han brukar väl sitta snett framför. Det har med ett förtroendeuppdrag att göra. Alla de här tre har Antonia är fullmäktig i någon förortskommun till Stockholm. Och Brunnberg i Lidingö. Ja, så säger han. Mm. Och hon sitter också, Linda, i Helsingfors, ska jag tro. Det är den fullkomligt korrekta lösningen. Björn Rosengren har visserligen suttit på många olika ställen, men dock aldrig i kommunalfullmäktige. Därför är det han som ska bort. Ulf Brunnberg, han representerade Lidingöpartiet i kommunalfullmäktige, medan Antonia Axelsson Jonsson i höstas trodde att hon var utom all fara eftersom hon stod på sista plats på Folkpartiets lista i Upplands Väsby. Men så fick hon 63 personröster och åkte upp som etta och in i fullmäktige. Ja, men det är ju fantastiskt. Tänk att det finns 63 folkpartister i Upplands Väsby. Vi ska titta på ställningen och det visar sig att Dominika och Stefan spelar första fiolen eftersom de leder med 16-15. Innan vi tar itu med de dolda orden så ska jag bara berätta att en eller ett par av rubrikerna kan vara hämtade från veckans gästtidning som är Får jag lov? Tidningen för oss som älskar att dansa. Stefan och Dominika, ni är första paret ut. Vad tror ni att det ska stå här? Vadå på polisens personalfest? Ja, det måste ju vara hembränt. Det kan ju inte vara så mycket annat. Tjutande sirener. Det kan vara danstiden, polska. Damernas tjuv på polisens personalfest. Celldelning. Svart sprit. Eller också är det neddragningar där också. Neddragningar på polisens personalfest. Men vad har de alltså, du menar inte neddragningar? Det tror jag faktiskt att ni får var sin poäng för det är så nära som det går att komma. Rätta svaret är 6 terror på polisens pers. Vi tar en annan. Den kommer här och det är se så mycket vad det finns i Norrland. Skit.
orkestrar. Ja, jag tror också att det har med dans att göra. Det är väl någonting med dansorkestrar. Snyggingar kan det vara också. Dansband. Dans. Ja. Det var dans. Ja, visst är det dans. Det är alldeles rätt. Här kommer en ny. Saram lova varo. Att raka morsen kanske, jag vet inte. Men det är från danstidningen. Saddam lovar twist. Men skottpengar ska det vara. Skottpengar ska det vara, det är alldeles rätt. Ni får en poäng var. Han har... ett skott var. Han har faktiskt utfäst en belöning på 100 000 kronor till den som skjuter ner ett fientligt plan. Och den som lyckas gripa piloten, den har han lovat 10 kronor. Vilket säger allt om den mannens syn på människovärde. Ronny och Anders, kan ni komplettera de här? Ingen blir vadå av vadå, påstår forskare. Det är från danstidningen. Ingen blir uppbjuden av Gertrud. Ja, men alltså, det, forskare, det kan vara hur jävla korkat som helst. Alltså, jag tror att det blir ingen, så ingen blir impotent av Viagra, tror jag. Ingen blir full av... sprit. Av sprit. Ja. Nej, men det hade väl varit fantastiskt om det hade varit ett forskningsrön. Att det visade sig att det var toniken man blev packad. Ja. För de här forskarna, det är som du säger, Ronny, man kan komma fram till vad som helst. Här står det att ingen blir fet av mat. Men det var ju den genren i alla fall. Rosengren hoppas att vadå är vadå? Att Volvo är kvar i Sverige, någonting sånt. Ja. Jag kanske hoppas att tillväxt är sexigt han också. Att tillväxt är sexigt? Ja. Hon har ju kläckt ur sig något sånt där klämmigt. Har hon sagt att tillväxt är sexigt? Ja, ja. Och betala ja, men... skatt är häftigt. Ja. Ja, häftigt var det just det. Ja, märkligt känsloliv. Det är ju bevisat sen. Det är ju bevisat sen länge. Inget sex utan en viss tillväxt, eller hur? Du får en poäng för Volvo, Anders. Det var så nära. Här kommer en ny. Bild startar egen vadå? Egen bordell, kanske? I protest? Ja, dansorkester kan det. Dansorkester? Karls med Z. Jag tror han startade en egen utredning. Någonting som... Religion kan det vara. Han var missnöjd med någonting om utflyttningen. Var han missnöjd med något? Nej, han skulle faktiskt starta en egen tillväxtgrupp. Vi lämnar detta. Vi ska titta på ställningen och det visar sig att vi har... kastat bort en hel halvtimme fullkomligt i onödan eftersom båda lagen har 20 poäng. För att ingen tankemöda ska vara förgäves så ska vi nu ta och plocka fram veckans bilder igen. Dominika och Stefan, så här såg er ut. Persson säger, skit i det. Skriv under och skicka in. Allt går igenom. Han säger... och så skickar du det till 4 personer och så 1000 spänn till han som står längst upp på listan. Det är budgeten. Och Ronny och Anders, så här såg er bild ut. Björn säger åt flottans män att pengarna är slut, nu får vi ro i kapp fienden. Alltså, ge dig trumjävel. Efter denna orala kreativitet så tackar vi veckans panel, Stefan Grudin, Dominika Peczynski, Anders Sundström och Ronny Eriksson. Men innan vi slutar så ska jag bara berätta att inför hotet om NATO-bombningar har civilbefolkningen i Kosovo börjat vidtaga skyddsåtgärder. Förra helgens plötsliga kyla gjorde inte bara att SJ ställde in flera avgångar, man tog även in perrongerna för vinterförvaring. Glädjen över att försvaret trots allt får 4 miljarder i omställningsbidrag grumlades något av beskedet att det kommer att betalas ut i 1 krona. God kväll!